det är beräknat nu med ånliggare och sånt där, så ska det bli en 20-25 kubik. Ja, det är klart det. Det är intressant med alla sådana här projekt som är lite annorlunda. Här har vi inte gjort sånt här på länge, aldrig liksom. Det är något nytt här. Det är jätteintressant. Så mycket arbete alltså. Vilka är medlemmarna som är med och bygger det här? Ja, det är ju en grupp här våra som jobbar med det här och har gjort. Vi är 10-12 personer i det här som håller på arbetsmötena. Och det är de som håller på här också. Men sen så hoppas vi att det kommer till några nya också som är intresserade. Hembygdsföreningen från Vara Ola Vreten här och ni har äntligen kommit igång. Kan du beskriva den känslan? Jo, det är roligt att det händer något. Sen får vi väl se hur fort det går här. Men idag är det fulla aktiviteter på gubbar här och tanter också. Så det blir nog bra. Det började med att resa kungen. Ja, han var ju inte här ändå. Han kom precis när vi hade rest den. Själva hövdingen, om vi säger, eller ordföraren heter han. Men det ordnas ändå. Och sen har vi satt upp en tentrumma och nu håller vi på att lägga golv. Du går runt och fotograferar. Varför gör du det? Nej, vi har ju en tradition att dokumentera vår verksamhet helt enkelt. Och så sen så det kan ju hända att vi inte använder det just nu, men vi har ju ibland för hemsidan då. Och sen så kan det ju vara så att vi, nu var det 20-årsjubileum, då hade vi mängder med bilder som vi kunde visa. Och man bilder visar ju så mycket. Så att vi försöker alltid ha med kameran när vi håller på med någonting. Och vilka dagar kommer ni jobba med det här projektet nu? Det är ju måndagkvällar vi har som arbetsmöte, men vi får nog ta till lite fler kvällar tror jag. Annars så blir det lidande, det går inte heller, utan vi får nog ta till lite fler kvällar. Hur viktigt är det att det dricks kaffe när man träffas? Det är nog det viktigaste. Arbetet är kvittat, bara vi får kaffe och språka skit. Det är det som är det sociala, eller vad heter det. Det är ju väldigt viktigt. Det är viktigt med kaffet varje måndag? Varje måndag så avslutar vi med macka, så kopp kaffe. Och så ljuger vi lite. Ja. Är det anekdoterna, är de det bästa med den här dagen kanske? Eller dagarna? Ja, det är väl det att när man kommer ihop så här, så det är ju där kanske kläcks nya idéer och sånt. Vad betyder det att komma ut med kamraterna så här och bygga lite olika projekt som ni gör i föreningen? Jättekul! Det är praktiska övningar, det är bra för konditionen.